Den lurande skräcken. 1. Skuggan på skorstensstocken. Det var åska i luften den natt då jag gick upp till den övergivna herrgården på toppen av Temple Mountain för att söka den lurande skräcken. Och jag var inte ensam. Jag hade i mitt sällskap 2 pålitliga starka män som jag hade tillkallat när tiden var inne. Män som på grund av sin speciella läggning ofta hade åtföljt mig på mina nattliga strövtåg. Vi hade lämnat byn i tysthet på grund av de rykten som fortfarande var i omlopp sen paniken en månad tidigare. Den mardrömslika krypande döden. Senare tänkte jag kunde de bistå mig, men vid det här tillfället ville jag inte ha dem med mig. Och ja, nu så önskar jag mig Gud att jag hade låtit dem ledsaga mig, så att jag inte så länge hade behövt bära hemligheten ensam. Bära den ensam för att världen inte skulle anse mig vara galen, eller själv bli galen när den insåg den djävulska innebörden av vad jag upptäckt. När jag nu ändå berättade, det är bara för att grubblet inte ska bryta ner mig, önskar jag att jag aldrig hade dolt det. För jag och bara jag vet vilken fasa jag som lurade på det här spöklikna och övergivna berget. Vi färdades i en liten bil genom vildvuxna skogar och kullar tills skogsvägarna blev oframkomliga. Landskapet, det var osedvanligt hotfullt när vi betraktade nattetid, och vi var ofta frestade att tända lyktorna trots att det skulle dra uppmärksamheten till oss. Det var inte ett behagligt landskap, och jag tror att jag skulle ha lagt märke till den osunda atmosfären även om jag varit okunnig om vad som dolde sig där. Det fanns inga vilda djur. De åldriga, blixtskadade träden föreföll onaturligt stora och förvridna, och undervegetationen, ja, den tycktes vara sjukligt tät och vild. Marken påminner mig om ormar, dödskallar som växt till gigantiskt format. Och den här lurande skräcken dvaldes i den övergivna och avskydda Martensegården. Den låg på krönet av det höga men lättsluttande berget, vars utsatthet för ofta förekommande åskväder hade gett det namnet Tempest Mountain. Sen mer än ett sekel hade det uråldriga trädskuggade stenhuset varit huvudingrediensen i otroligt skrämmande, monstruösa berättelser. Berättelser om en väldig lurande död som på sommaren vandrade vida omkring. Ja, bönderna här, de berättade med snyftande envishet om en ond ande som överföll ensamma vandringsmän efter mörkrets inbrott och antingen förde bort dem eller lämnade dem ohyggligt söndergnagna. Ibland viskade de, alltså bönderna, om blodspår som ledde bort till den avlägsna herrgården. Vissa sa att åskan lockade ut den lurande skräcken från dess gömställe, medan andra påstod att åskan var dess röst. Och ingen utanför de här avlägsna trakterna hade trott på de här föränderliga motsägande berättelserna med deras osammanhängande, överdrivna beskrivningar av de till hälften skymtade vidundren. Ändå betvivlade inte en enda bonde eller bybo
att Martensegården var hemsökt av gastar. Ja, den lokala traditionen medgav inga tvivel på den saken. Trots att inga som helst bevis någonsin hittats av de undersökningskommissioner som granskade byggnaden efter någon speciellt bloddrypande berättelse. Ja, det var farmödrar som berättade egendomliga myter om Martenses andar. Myter som då behandlade familjen Martense. Ja, dess, alltså familjens egendomliga, ärftligt olikformade ögon. Dess långa, onaturliga historia och de mord som befläckat den. Och den händelse som fört mig till platsen, det var en plötslig vidunderlig bekräftelse av bergsbornas vildaste berättelser. En sommarnatt, efter ett sällsynt våldsamt åskväder, väcktes folket i trakten av flyende bönder, jagade av en skräck som inte kunde ha frammanats av en inbillning. De hysteriska människorna, de skrek, talade om den onämnbara fasa som hade störtat sig över dem, och ingen betvivlade deras ord. De hade inte sett det, men de hade hört ljud från en av byarna som övertygat dem om att den krypande döden hade anlett. Ja, på morgonen, alltså den efter, så följde stadsbor och poliser de darrande bergsborna till den plats där de påstod att döden hade uppträtt. Döden var mycket riktigt där. Marken under en av byarna hade rasat in efter ett blixtnedslag och därigenom krossat några av de usla skjulen. Men till den här egendomsförstörelsen kom en annan förödelse som var oändligt mycket värre. Av de omkring 75 människor som hade bott där fanns inte en enda i liv. Den uppslitna marken var täckt av blod och människorester som allt för tydligt bar vittne om klors och tänders verk. Ändå så ledde inget synligt spår bort från massakern. Alla var naturligtvis övertygade om att det var något ohyggligt djur som måste ligga bakom allt det här. Ingen framförde den gamla teorin att dylika egendomliga händelser helt enkelt var mord av det slag som kan ske i avsidesliggande degenererade samhällen. Den åsikten framfördes först när man fann att omkring 25 av invånarna, de var totalt försvunna. Och till och med då var det svårt att förklara hur 25 personer kunnat mörda det dubbla antalet. Faktum kvarstod emellertid att en blixt hade slagit ner en sommarnatt där det nu låg en död by, vars kvarlämnade invånare var ohyggligt massakrerade, sönderslitna och rengnagda. Och det upprörda befolkningen, eller den upprörda befolkningen, sammankopplade omedelbart den fasansfulla händelsen med Martensegården, trots att den låg mer än en halv mil därifrån. Men poliserna, de var mer skeptiska. De gjorde bara en hastig undersökning av byggnaden, förkastade teorin när de fann byggnaden var helt övergiven. Bönderna och byborna undersökte emellertid platsen minutiöst. De vände upp och ner på allting inne i huset, draggade i bäckar, dammar, högg ner buskagen och gick skallgång i de omkringliggande skogsområdena. Allt var resultatlöst. Döden hade inte efterlämnat några andra spår än förödelsen i byn.
På den andra dagen beskrevs händelsen detaljerat i dagstidningarna och Tempest Mountain fylldes av journalister. De beskrev byggnaden i detalj, återgav lokalbefolkningens berättelser med stor omsorg. Till en början så läste jag också då artiklarna med ganska stor likgiltighet, eftersom jag är finsmakare vad det gäller skräck. Men det var väl efter en vecka, ja, som jag började fascineras av historiens egendomliga undertoner. Och den 5 augusti 1921 inställde jag mig bland de journalister som fyllde hotellets i Lefferts Corners, alltså den by som låg närmast Tempest Mountain och den plats där undersökningskommissionen hade slagit upp sitt högkvarter. 3 veckor senare reste journalisterna därifrån och gav mig möjlighet att påbörja en ohygglig undersökning baserad på de noggranna förundersökningar och förfrågningar som jag dittills hade ägnat mig åt. Och medan åskan den här sommarkvällen mullrade i fjärran lämnade jag alltså tyst en bil och gick tillsammans med 2 beväpnade män upp för Tempest Mountain, lysande med en elektrisk lykta mot de spöklika grå murar som började skymta mellan de jättelika ekarna. Jag hade i förväg noggrant undersökt ruinen och kände alltså väl till den. Jag utvalde för vakan John Martenses gamla rum. Mordet på den här mannen intar en framträdande plats i ortsbefolkningens berättelser, och jag hade en känsla av att det här mordoffrets rum passade mina syften bäst. Rummet var en kvadrat med omkring 7 meters sida och innehöll, i likhet med de övriga rummen, en del skräp som en gång hade varit möbler. Det låg på andra våningen i husets sydöstra hörn och var försett med ett väldigt fönster, vilket vette åt öster, samt ett smalt fönster åt söder, som bägge saknade fönsterluckor och glas. Mitt emot det stora fönstret fanns en väldig holländsk öppen spis, dekorerad med bilder ur legenden om den förlorade sonen. Och mitt emot det smala fönstret var en bred säng inbyggd i väggen. Jag utförde förberedelserna mest av träden dämpade åskmullret närmade sig. Först fäste jag vid det stora fönstrets karm 3 repstegar som vi hade tagit med oss. Jag hade provat dem och visste att de nådde ner till den gräsbetäckta marken nedanför. Därefter släpade vi in en väldig säng och placerade den in till fönstret. Efter att ha strött granris på den satte vi oss där med dragna pistoler. 2 vilade medan den tredje satt på vakt. Vår reträttväg skulle nu vara säkrad, varifrån varelsen än kom. Om varelsen kom inifrån, alltså inifrån huset, då hade vi ju repstegarna. Om den kom utifrån, då hade vi ju dörren under trappan. Ortsbefolkningens berättelser hade övertygat oss om att den inte skulle förfölja oss någon längre sträcka. Jag satt på vakt från midnatt till 1, då en egendomlig trötthet, trots det hotfulla huset, det öppna fönstret och det annalkande åskvädret, började smyga sig över mig. Jag satt mellan mina följeslagare. George Bennett satt på fönstersidan, William Tubby på eldstadssidan. Bennett hade somnat, ja, antagligen på grund av
samma onormala sömnighet som bemäktigat sig mig, så jag gav Tobby order att ta nästa vakt, trots att även han var påtagligt sömnig. Det är egendomligt hur noga jag betraktade eldstaden. Ja, det analkande åskmullret måste ha påverkat mina drömmar, för jag jagades av ohyggliga mardrömmar under den korta stunden jag sov. En gång väcktes jag till hälften, antagligen på grund av att den sovande på fönstersidan i sömnen hade lagt en arm över mitt bröst. Och jag var inte tillräckligt vaken för att kunna se om Tobby uppehöll sin vakttjänst, men jag kände en uttalad oro för den sakens skull. Aldrig någonsin tidigare hade jag haft en så påtaglig känsla av analkande ondska. Och jag måste ha slumrat in igen, för jag rycktes ur ett virvlande drömkaos när natten fylldes av skrik som övergick allt jag tidigare hade upplevt eller föreställt mig. Och det var den mänskliga själens innersta skrik av fasa, när den fåfängt och vansinnigt klöste i förintelsens elfenbensportar. Och jag vaknade till rött vansinne och ett djävulskt hån, medan den kristallklara ångesten avlägsnade sig längre och längre bort, längs ofattbara vägar. Det var alldeles kolsvart, men den tomma platsen på min högra sida övertygade mig om att Tobby hade försvunnit. Gud vet vart. Och den arm som tillhörde den sovande på min vänstra sida låg fortfarande över mitt bröst. Sen kom ett förhärjande blixtnedslag som skakade hela berget, lyste upp de djupaste klyftorna och splittrade det mäktigaste trädet. I det likvita skenet från en monstruös blixt störtade den sovande plötsligt upp, medan ljuset från fönstret kastade hans skugga mot skorstenstocken över en eldstad som jag aldrig hade släppt med blicken. Ja, jag kan fortfarande inte förstå varför jag fortfarande lever och är vid mina sinnens fulla bruk. Jag kan inte förstå det. För skuggan på skorstensskocken, det var inte George Bennets eller någon annan mänsklig varelses, utan en hädisk skamlighet från helvetets djupaste avgrund. En namnlös, formlös skapelse som ingen hjärna kunde föreställa sig och ingen penna beskriva med någon noggrannhet. Och sekunden efteråt så satt jag där, ensam, darrande, babblande, ja, i den här förvandlade byggnaden. George Bennett, William Tobby, hade försvunnit utan att lämna ett spår efter sig. Och ingen av dem hördes någonsin av igen. 2. Ett möte i stormen. Ja, efter den här ohyggliga händelsen i det skogsomgärdade huset låg jag i flera dagar på mitt hotellrum i ett tillstånd av nervös utmattning. Jag minns faktiskt inte hur jag lyckades ta mig tillbaka till bilen, starta den, återvända till byn utan att bli observerad. För jag har faktiskt inga påtagliga minnesbilder. Så när jag darrande grubblade över den här ohyggliga skuggan på skorstenstocken, då förstod jag att jag till slut hade lockat fram en av jordens yttersta fasor. Ja, jag
Jag vågade knappt analysera eller identifiera den skugga jag hade sett. Någon hade befunnit sig mellan mig och fönstret den natten. Men jag darrade när jag inte kunde skaka av mig driften och klassificera den. Om den bara hade snörvlat eller ylat eller fnittrat, till och med det skulle ha gjort det lättare att uthärda. Men den hade varit tyst. Den hade lagt en tung arm, eller kanske ett ben, över mitt bröst. Uppenbarligen var det organiskt. Eller hade varit organiskt. Jan Martense, vars rum jag hade brutit mig in i, låg begravd på kyrkogården, inte i huset. Ja, men jag måste ju finna benet, Tobbe, om det fortfarande levde. Varför hade varelsen tagit dem och lämnat mig? Sömnigheten är förkvävande och drömmarna, de är så fasansfulla. Jag inser snart att jag måste berätta den här historien. Jag måste berätta den för någon. Eller bryta samman. Jag hade redan beslutat mig för att inte ge upp sökandet efter den här lurande skräcken. För i min okunnighet föreföll mig som om ovisshet var värre än visshet. Hur fasansfull den senare än må vara. Jag la alltså upp planer för framtiden. Vilka personer jag skulle välja till mina förtrogna. Samt hur jag skulle spåra upp det som hade fört bort två män och kastat en mardrömsskugga över mig. Mitt närmsta umgänge i Leffets Corners hade bestått av journalisterna, av vilka flera ännu var kvar för att beskriva tragedins sista faser. Jag beslöt mig för att välja en följeslagare bland dem, och ju mer jag funderade desto mer intresserad blev jag av en viss Arthur Monroe. Mörkhårig, mager man i 35-årsåldern, vars utbildning, smak, intelligens, läggning tydde på att han var en man som inte var bunden vid konventionella tankar och upplevelser. Och en eftermiddag i början av september lyssnade Arthur Monroe till min berättelse. Och jag såg omedelbart på honom att han var både intresserad och välvillig. Och när jag hade slutat min berättelse analyserade och diskuterade han det hela med både intelligens och omdöme. Hans råd var emellertid framförallt av praktisk art. För han rekommenderade att undersökningen av byggnaden skulle uppskjutas tills vi hade införskaffat mer detaljerade historiska och geografiska uppgifter. På hans förslag genomsökte vi trakten på jakt efter information rörande den ohyggliga familjen Martense. Och vi fann en man som ägde en fantastisk släktkrönika. Vi talade också länge med de bergsbor som inte hade flytt från skräcken och uppståndelsen. Samt undersökte noggrant olika ställen som sammankopplades med diverse lokala berättelser. Och resultatet av alla de här undersökningarna var till att börja med inte särskilt upplysande. Även om vi ganska snart fann en tydlig tendens. Nämligen att antalet rapporterade tragedier var störst. Antingen i det avskydda husets omedelbara närhet eller på platser som stod i direkt förbindelse med huset via den sjukligt övergödda skogen. Det fanns naturligtvis undantag, det är ju klart. Den ohyggliga händelse som hade väckt omvärldens uppmärksamhet hade faktiskt inträffat i ett trädlöst område som låg lika långt från huset som från skogen. Vad den lurande skräckens skepnad och uppträdande beträffar så kunde vi inte få några som helst upplysningar av de förskrämda bönderna. De kallade den i samma andetag för en orm, en jätte,
en åskdemon, en fladdermus, en asgam och ett vandrande träd. Så vi ansåg som emellertid har skäl att anta att det rörde sig om en levande organism som var ytterst känslig för elektriska oväder. Och trots att flera av de här berättelserna tydde på att varelsen hade vingar, ansåg vi att dess motvilja mot öppna platser gjorde det mer troligt att den förflyttade sig på marken. Det enda som tycktes vara oförenligt med berättelserna var den snabbhet med vilken varelsen måste ha förflyttat sig för att kunna göra allt. Ja, för att just kunna göra allt man beskyllt den för. Och när vi lärde känna bönderna bättre fann vi dem vara oväntat sympatiska i många avseenden. Det var enkla varelser som på grund av sin härstamning, sin isolering, var mycket degenererade. De fruktade obekanta människor, men de vande sig långsamt vid oss. Med tiden gav de oss god hjälp när vi under vårt sökande efter den lurande skräcken högg ner alla buskarna och rev ur alla mellanväggar i byggnaden. Ja, de var djupt bekymrade när vi bad dem hjälpa oss finna Bennet och Tobby. För de ville hjälpa oss, men visste samtidigt att dessa offer hade försvunnit lika oåterkalleligt som deras egna fränder. Vi var naturligtvis övertygade om att många av dem hade dödats och förts bort på samma sätt som de vilda djuren för länge sedan hade utrotats, och vi inväntade oroligt nya tragedier. Men ännu i mitten av oktober hade inga framsteg gjorts. Till följd av de klara nätterna hade inga nya händelser inträffat, och grundligheten i våra resultatlösa efterforskningar i byggnaden och dess omgivningar fick oss nästan att betrakta den lurande skräcken som något immateriellt. Vi fruktade nu att vintern skulle komma och hejda våra efterforskningar, för alla var eniga om att monstret vanligen höll sig lugnt på vintern. Vi genomförde därför våra sista undersökningar av den hemsökta byn med en viss hast och en viss desperation. Byn var nu övergiven sen de skrämda invånarna hade flytt därifrån. Den olycksdrabbade byn hade inget namn, men hade länge legat i en skyddad, trädlös klyfta mellan två höjder som kallades Cone Mountain och Maple Hill. Byn låg ungefär 3 kilometer nordväst om Tempest Mountains bas och 5 kilometer från den ekomgärdade herrgården. Av området mellan byn och herrgården var drygt 3,5 kilometer öppet slättland som bara bröts av några ormliknande kullar beväxt med gräs och spredda, ja, plättar får jag väl säga, med tistlar, annat ogräs. När vi granskade topografin kom vi till den slutsatsen att monstret, om jag nu kan säga monstret, måste ha kommit via Cone Mountain, som hade en skogsutlöpare som slutade ett kort stycke från Tempest Mountains västliga slutsprång. Jordbävningen måste ha uppstått som en följd av ett jordskred på Maple Hill, på vars sida ett ensamt högt splittrat träd hade varit nedslagsplatsen för den blixt som hade lockat monstret till platsen. Och när nu då Arthur Monroe och jag, för jag kan väl säga 20:e gången, undersökte varje centimeter av den förstörda byn, ja, så uppfylldes vi av besvikelse, men också av en svag, mycket svag, egendomlig känsla av skräck. För det var väl högst onaturligt att finna så få ledtrådar på en plats som hade utsatts för en så ohygglig händelse. Vi var mycket noggranna. Varje hus granskades återigen, varje jordhåla undersöktes på jakt efter kroppar, varje kvadratmeter av bergsluttningen genomsöktes för att finna grottor eller gömställen, men allt förblev
resultatlöst. Och ändå hängde, som jag sa, diffusa nya skräckkänslor hotfullt över oss. Och det blev allt mer svårt att se ju mer kvällen närmade sig, och vi hörde mullret av ett åskväder som bildades över Tempest Mountain. Det här ljudet på den här platsen fick oss naturligtvis att reagera, om än mindre än vi skulle ha gjort nattetid. Som det nu var hoppades vi att ovädret skulle vara till ända efter mörkets inbrott. Och styrkta av det här hoppet övergav vi vårt mållösa sökande på bergsluttningen för att samla några bönder till hjälp i vår undersökning. Och de bönderna, alltså, de var visserligen skrämda, men några av de yngre männen fick tillräckligt mycket styrka av vårt beskydd för att lova oss den här hjälpen. Vi hade emellertid knappt hunnit vända tillbaka förrän vi överfölls av ett sånt fruktansvärt skyfall att vi till varje pris måste finna skydd. Och det nästan midnattsdjupa mörkret förvirrade oss. Men de täta blixtarna och vår egen kunskap om byn ledde oss snart fram till det mest välbevarade huset. Det var ett ruckel av stockar och plankor vars dörr och enda fönster vette bort mot Maple Hill. Vi barrikaderade dörren mot vindens och regnets raseri och satte in den fönsterlucka som vi hade hittat vid tidigare tillfälle. Så det blev en dyster väntan på de rangliga lådorna i det täta mörkret. Men vi rökte pipa, lyste då och då omkring oss med ficklamporna. Och med jämna mellanrum såg vi blixten genom springer i väggen. Ja, eftermiddagen var så otroligt mörk att varje blixt framstod bländande klart. Stormvakan återförde mig med en rysning till min hemska natt på Tempest Mountain. Mina tankar återvände gång på gång på gång till den fråga som hade återkommit till mig ända sedan den mardrömslika händelsen inträffade. Och återigen undrade jag varför monstret, alltså, som hade kommit antingen från fönstret eller från husets inre, hade börjat med de här bägge männen på ömse sidor om mig och lämnat mannen i mitten till sist. Varför hade den inte gripit sina offer i den naturliga ordningen och tagit mig som nummer två? Visste den att jag var ledaren och spara mig till ett öde långt värre än mina följeslagare? Som för att ytterligare förstärka de här funderingarna slog i det här ögonblicket en blixt ner i närheten, tätt följd av ljudet av ett jordskred. Samtidigt steg den vrålande vinden till ny styrka, och vi var övertygade om att trädet på Maple Hill hade träffats ännu en gång, och Munro gick bort till fönstret för att uppskatta skadans omfattning. Vinden, regnet, kastade sig vrålande in när han lyfte bort fönsterluckan, så jag kunde inte höra vad han sa. Jag väntade alltså medan han lutade sig ut och försökte genomtränga naturens uppror med blicken. Med tiden ljusnade himlen och vindens mojnande tydde på att ovädret var på väg bort. Jag hade ju hoppats att det skulle pågå hela natten och sålunda hjälpa oss i vårt sökande, men en trevande solstråle som trängde in genom ett kvisthål bakom mig undanröjde alla sådana förhoppningar. Jag föreslog man då att vi skulle skaffa oss lite ljus, även om ovädret kanske skulle återkomma, och gick därefter bort och öppnade dörren. Marken utanför var täckt av lera, vattenpölar samt jordkokor från jordskred. Men nej, jag kunde inte se någonting som förklarade min kamrats intresse för utsikten utanför fönstret. Så jag gick fram till honom, rörde vid hans axel
Men han rörde sig inte. När jag sen skämtsamt skakade honom, vred honom mot mig, då kände jag beröringen av en jäsande fasa vars rottrådar sträckte sig in i den gränslösa forntiden och den oändliga natt som lurar bortom tiden. För Arthur Monroe var död. Och i det som återstod av hans sönderslitna, sargade huvud fanns inte längre något ansikte. 3. Vad det röda skenet betydde. Den stormiga natten till den 8 november 1921 stod jag med en lykta som kastade hårda dödsskuggor och grävde ensam, vansinnigt, i Jan Martenses grav. Jag hade börjat gräva på eftermiddagen eftersom ett oväder höll på att segla upp, och när det nu var mörkt och stormen hade brutit loss över den sjukligt täta växtligheten, då var jag glad. Jag tror nämligen att händelserna sen den 5 augusti hade gjort mig mindre tillräknelig. Den monstruösa skuggan i herrgården, den allmänna anspänningen, besvikelsen och det som hände i byn under oktoberstormen. Därefter hade jag grävt en grav för en man vars död jag inte kunde förstå. Jag visste att andra inte heller skulle förstå, så jag lät dem tro att Arthur Monroe hade rest. Bönderna skulle kanske ha förstått, men jag vågade inte skrämma dem mer. Själv så föreföll jag egendomligt oberörd. Chocken i herrgården hade gjort något med mig. Ja, platsen för mitt arbete skulle ha varit nog för att skrämma en vanlig människa. Det var sorgsna, uråldriga träd av onaturlig storlek och form. De höjde sig hångrinande omkring mig, likt pelarna i något helvetiskt tempel. Dämpande åskmullret och den bitande vinden och hejdande större delen av regnet. Bortom de splittrade stubbarna bakom mig reste sig den övergivna herrgårdsbyggnadens mossbeväxta stenmurar. Allra närmast var kyrkogården, där deformerade träd sträckte vansinniga grenar mot skyn, medan deras rötter trängde ohelgade gravstenar åt sidan och sög upp gifter ur det som vilade därunder. Här och där kunde jag under en matta av bruna löv som ruttnade och jäste i skogens mörker skymta de låga upphöjningar som var så typiska för det här området. Ja, det var historien som hade fört mig till den här graven. Historien var i själva verket allt som återstod mig sen allt annat hade ryckts från mig. Jag trodde nu att den lurande skräcken inte var en materiell varelse utan en vargkäftad vålnad som red på midnattsblixtarna. Och jag trodde, på grund av de lokala legender jag under mitt sökande tillsammans med Arthur Monroe hade funnit, att vålnaden var Jan Martense som dog 1762. Och därför så grävde jag så här vansinnigt i hans grav. Martensegården, den byggdes år 1670 av Gerrit Martense, en förmögen köpman från New Amsterdam som ogillade engelsmännens styre och därför hade låtit bygga den här magnifika byggnaden på en avlägsen skogshöjd vars enslighet och vackra utsikt behagade honom. Hans enda besvikelse rörande platsen hörde samman med de täta åskvädren sommartid. När min herr Martense valde platsen, lät bygga sitt hus, då tog han de här täta ovädren för en tillfällighet, men med tiden förstod han att platsen var speciellt utsatt för åskväder. Till slut fann han att de här stormarna var skadliga för hans hälsa, och då lät han bygga en källarvåning där han kunde söka skydd
undan stormarnas värsta raseri. Man vet mycket lite om Gerrit Martenses efterkommande. Man vet mer om honom själv, eftersom alla andra växte upp i en atmosfär av hat mot allt engelskt och uppfostrades till att hata alla de kolonister som accepterade engelsmännen. Och man levde ytterst isolerat. Och folk sa att deras isolering hade gjort att de talade, tänkte långsamt. Alla utmärktes av en egendomlig nedärvd olikhet i ögonen. Ett var blått, det andra var brunt. Och deras kontakter med yttervärlden blev allt mer sällsynta. Och slutligen började de gifta in sig i lantbrukarbefolkningen runt herrgården. Och i och med att familjen växte flyttade många av familjemedlemmarna bort från gården och blandade sig med den lokala befolkningen. De övriga hade envist stannat kvar i herrgården och blivit allt mer inåtvända, ordkarga, samtidigt som de blivit allt mer känsliga för de ofta förekommande åskvädren. Större delen av de här uppgifterna nådde omvärlden via unge Jan Martense, som driven av någon oro anslöt sig till kolonialarmén när nyheten om Albany-överenskommelsen nådde Tempest Mountain. Han var den första av Gerrits efterkommande som såg någonting av yttervärlden, och när han efter 6 år återvände 1760 hatades han av sin far, sina farbröder, sina bröder, som en utböling. Han kunde inte längre dela familjen Martenses egenheter och fördomar, och inte ens åskvädren hetsade upp honom som förut. Platsen, den gjorde honom tvärtom betryckt, och han skrev ofta till en vän i Albany om sina planer att lämna fädernhemmet. På våren blev Jan Martenses vän i Albany, han hette Jonathan Gifford, orolig över brevvännens tystnad, speciellt med tanke på tillståndet och de ständiga trätorna i Martensegården. Han föresatte sig att själv besöka Jan, och han red upp i bergen. Hans dagbok, den säger att han nådde fram till Tempest Mountain den 20 september och fann herrgården i ett tillstånd av svårt förfall. Och de här ogästvänliga martensarna, vars juriska uppsyn förskräckte honom, sa honom med otydliga, gutturala röster att Jan var död. De vidhöll att han hade dödats av ett blixtnedslag föregående höst och att han nu låg begravd i den misskötta trädgården. Och de visade besökaren den nakna graven. Men någonting i martensarnas uppträdande ingav Gifford en misstro, och en vecka senare återvände han med spade och hacka till begravningsplatsen, och han fann vad han hade väntat. En skalle som brutalt hade krossats, som av våldsamma slag. Och när han återvänt till Albany anklagade han öppet familjen Martense för att ha mördat den unge mannen. Bevisningen var bristfällig, men historien den spreds snabbt i hela trakten, och från den här dagen var familjen Martense utstött av omvärlden. Ingen ville ha med dem att göra, och deras herrgård sades vara förbannad. Men på något sätt så lyckades de leva på egendomen och det den gav. För då och då skymtade man från andra bergshöjder enstaka ljus i fönstren. De här ljusskenen sågs så sent som år 1810, men mot slutet allt mer sällan.
Under tiden så kom ju djävulska historier i svang om huset, om berget. Så platsen undveks med fördubblad sorgfällighet och den försågs med alla de framviskade fasor som befolkningen någonsin hört talas om. Ingen besökte den förrän år 1816, när ortsbefolkningen förvissat sig om att inga ljus längre dök upp i fönstren. Och vid den här tiden gjordes en undersökning varvid man fann att byggnaden var övergiven och delvis i ruiner. Inga skelett fanns i byggnaden och man antog därför att invånarna inte hade dött utan bara lämnat platsen. De tycktes ha gett sig av flera år tidigare och slarvigt uppförda uthus visade hur många de hade varit innan de lämnade gården. De kringströdda silverbesticken, trasiga möblerna som måste ha fått förfalla långt innan ägarna lämnat dem visade hur djupt de hade sjunkit. Men trots att den fruktade familjen hade försvunnit så återstod likväl skräcken för byggnaden och den växte sig starkare när nya, egendomliga berättelser spreds bland bergsborna. Där stod byggnaden, övergiven, fruktad och sammanlänkad med Jan Martenses hämndlystna vålnad. Där stod den fortfarande den natt som jag var där och grävde i Jan Martenses grav. Ja, jag har kallat mitt grävande vansinnigt. Och det var så, både vad det gäller syfte och metod. Men här stod jag nu, och här var Jan Martenses kista framför mig. Den innehöll nu bara stoft och salpeter. Men i min iver att blottlägga hans vålnad grävde jag mig förnuftslöst och klumpigt vidare ner under den plats där han vilat. Ja, Gud alena vet vad jag hade förväntat mig att finna. Själv visste jag bara att jag grävde i en mans grav vars vålnad härjade nattetid. Ja, det är omöjligt att säga vilket monstruöst djup jag nådde till innan min spade gled ner genom marken och strax därpå följde mina fötter med. Under de här förhållanden var det här något oerhört. För förekomsten av en underjordisk håla på den här platsen visade att mina vansinniga teorier inte var helt grundlösa. Lyktan hade släckts i fallet, men jag tog fram en elektrisk lykta och jag såg in i den horisontella tunnel som sträckte sig bort åt bägge hållen. Ja, den var så stor att en man kunde kravla sig fram genom den. Och trots att ingen klok människa under de här förhållanden skulle ha gjort det, så glömde jag faran, klokheten och snyggheten för min allt överskuggande drift att avslöja den lurande skräcken. Så jag störtade vilt in i den riktning som ledde mot huset, kravlade mig blind framåt och tände bara med långa mellanrum den ficklampa jag höll i handen. Ja, vilket språk kan beskriva anblicken av en man som förlorat sig i den oändliga avgrunden, klösande, slingrande, flåsande, vanvettigt hastande genom ett evighetsdjupt mörker utan begrepp om tid, riktning eller mål? Det är vedervärdigt, jag vet det, men jag gjorde det. Jag gjorde det så länge att livet förtonade till ett fjärran minne och jag blev ett med nattdjupens mullvadar och maskar. Det var av en ren händelse jag efter en evighet av slingrande genom det här mörkret kom att slå till min elektriska lykta så att den tändes och kastade en spöklik ljuskägla genom den tunnel av hårt packad lera som krökte sig bort utom synhåll framför mig.
Jag hade krälat fram på det här sättet ganska länge och batteriet hade försvagats märkbart när tunneln plötsligt vek av uppåt. Och när jag höjde blicken såg jag utan förvarning att min slocknade lampas ljus reflekterades i två monstruösa punkter. Två punkter som glödde med en ödesdiger omisskännlig glans och återuppväckte formlösa rasande minnen. Jag hejdade mig instinktivt. Men jag kom inte att tänka på det trätt. Ögonen närmade sig. Men det enda jag kunde se av den varelse som de tillhörde var dess klo. Men vilken klo? Sen hörde jag långt ovanför mig ett svagt muller som jag kände väl igen. Det var den rasande stormen över berget. Och jag måste ha krälat mig uppåt ganska länge så att jag nu befann mig nära markytan. Och ögonen, de stirrade fortfarande på mig med tomt ursinne medan det dämpade mullret trängde ner i tunneln. Jag tackar Gud för att jag inte visste vad det var. Jag skulle inte ha överlevt det. Jag räddades av samma åskmuller som hade kallat dit det. För efter en ohygglig väntan sönderslets luften ovanför av en av de blixtar vars följdverkningar jag hade sett här och där som sår och klyftor i marken. Den slog rasande ner genom taket till tunneln, förblindade, bedövade mig, men gjorde mig inte helt medvetslös. Så jag kämpade förtvivlat i den nedvältrande jorden tills regnet som slog ner på mitt huvud lugnade ner mig och jag såg att jag nått upp till ytan på en välbekant plats. En brant öppen sluttning på bergets sydvästra sida. Blixtarna lyste upp den uppbrutna marken och resterna av den egendomliga låga ås som hade sträckt sig ner från den skogsklädda höjden. Men det fanns ingenting som utvisade var jag hade kommit upp från den ohyggliga tunneln. Mitt sinne, ja, det var lika kaotiskt som den sönderslitna marken. Och när ett bländande rött sken lyste upp trakten från söder förstod jag knappast vilka fasor jag hade genomlevt. Men när bönderna två dagar senare berättade för mig vad det där röda skenet betydde, då kände jag en starkare fasa än den jag hade upplevt nere i tunneln. En fasa som förstärktes av insikten om vad det här innebar. I en by 3 mil bort hade en orgie i skräck åtföljt det blixtnedslag som hade fört mig upp till markytan. Och ett namnlöst ting hade hoppat från ett träd ner på ett rangligt hus. Det hade gjort någonting. Men bönderna hade rasande satt eld på huset innan det hann fly. Tinget hade gjort det här i samma ögonblick som tunneln föll in över tinget med klon och ögonen. Fyra de fasansfulla ögonen. Ingen normal människa skulle ensam söka efter den skräck som lurade på tempestmanden om han som jag kände till dess fasor. Ändå så fortsatte jag mitt sökande och med ännu större iver.
när händelserna, uppenbarelserna blir allt mer ohyggliga. När jag 2 dagar efter mitt fasansfulla krälande genom ögats och klons mörker fick veta att ett ting hade hängt 3 mil bort i samma ögonblick som ögonen glödde mot mig, då genomled jag en nästan hysterisk skräck. Den här skräcken var så blandad med förundran och förledande groteskeri att det nästan var en behaglig upplevelse. Ja, när man befinner sig i mardrömmens grepp, då är det en lättnad och till och med en glädje att vråla och villigt följa den fasansfulla virveln ner i det bottenlösa djupet. Så var det med Tempest Mountains vandrande mardröm. Upptäckten av 2 monster hade varit att där drev de mig till att tränga ner i jorden och med mina bara händer gräva fram den död som hångrinande från varje tum av den giftiga marken drev mig till det. Jag återvände så snart jag kunde till Jan Martenses grav och grävde fåfängt där jag tidigare grävt. Ett omfattande jordras hade utplånat alla spår av den underjordiska tunneln och regnet hade sköljt ner så mycket jord i hålet att jag inte kunde avgöra hur djupt jag tidigare hade grävt. Jag företog också en besvärlig färd till den avlägsna byn där monstret hade bränts inne, men jag fick tyvärr inte mycket lön för mödan. Jag fann 4 ben i husets ruiner, men inget av dem tycktes tillhöra varelsen. Bönderna påstod att tinget bara hade dödat en människa, men jag antog att de hade fel eftersom jag förutom en människoskalle fann andra benrester som någon gång måste ha tillhört en annan människoskalle. Trots att monstret hade observerats när det hoppade ner från trädet kunde ingen beskriva det. De som hade uppfångat en skymt av det sa helt enkelt att det var en djävul. Jag undersökte ju trädet också, men jag kunde inte finna några tydliga märken. Jag försökte finna något slags stig i den svarta skogen, men det kunde jag inte. Och jag undersökte nu med mikroskopisk noggrannhet den övergivna byn där döden hade härjat mest våldsamt och där Arthur Monroe hade sett någonting som han aldrig kunnat beskriva. Mina tidigare noggranna undersökningar hade visserligen varit resultatlösa, men jag hade nu nya utgångspunkter för mitt sökande. Min ohyggliga upplevelse i tunneln hade övertygat mig om att monstren åtminstone någon gång hade befunnit sig under marken. Men tyvärr, sökandet var resultatlöst. Och skymningen kom när jag stod på Maple Hill och såg bort över byn mot Tempest Mountain. Det hade varit en strålande solnedgång och nu steg månen upp och spred en flod av silver över slätten, berget, de egendomliga åsarna. Det var en fridfull scen, men jag visste hela tiden vad den dolde och jag hatade den. Jag hatade månen. Allt det här tycktes mig var besmittat, styrt av vedervärdiga varelser med skrämmande krafter. När jag stod där och såg ut över det månbelysta landskapet upptäckte jag plötsligt något egendomligt med formen och placeringen av vissa topografiska företeelser. Jag hade ju ända från början varit fascinerad av de egendomliga åsarna och kullarna i området. Jag hade lagt märke till att de förekom överallt runt Tempest Mountain, även om de var mindre förekommande på slätten än runt berget där glaciärtiden antagligen hade funnit ett svagare motstånd mot dess angrepp. Och i skenet från den lågt stående månen som kastade långa spöklika skuggor slog det mig att alla de här åsarna stod i ett speciellt förhållande till Tempest Mountains krön. Krönet
var uppenbarligen det centrum varifrån linjerna eller raderna av kullar löpt ut, som om Martensegården sträckt ut synliga tentakler. Och tanken på sådana tentakler oroade mig, och jag granskade mina skäl till att tro att de här åsarna var istidsfenomen. Ju mer jag tänkte, desto mindre troligt föreföll det. Och mina nya tankebanor fylldes av fasansfulla aningar grundade på det jag nu såg och det jag hade upplevt under marken innan jag själv var medveten om det. Muttrade jag hysteriskt, osammanhängande för mig själv. God Gud, God Gud, Mullvadshögar. Den här fördömda platsen måste vara full av gångar. Hur många? Den där natten i herrgården. De tog Bennet, Tobbe först, på varsin sida. Sen grävde jag ursinnigt i den närmsta åsen. Jag grävde desperat, darrande, men nästan triumferande. Jag grävde, ropade slutligen högt när jag kom ner till en tunnel eller gång. Likadan som den där jag hade krälat under den där helvetiska natten. Därefter minns jag att jag sprang med spaden i handen, en fasansfull språngmarsch genom månbelysta, åskmärkta gläntor, sjukliga, oändliga skogar, skuttande, vrålande, flämtande, rusande bort mot den ohyggliga Martensegården. Jag minns att jag grävde hysteriskt i alla delar av den ogräsfyllda källaren för att finna kärnan, mittpunkten i detta vämjeliga universum av kullar och åsar. Och sen minns jag hur jag skrattade när jag fann öppningen. Hålet vid den gamla skorstenstockens bas, där ogräset växte uppigt, kastade egendomliga skuggor i skenet från det ensamma ljus jag hade med mig. Jag visste inte vad som fortfarande kunde finnas där nere i helveteskupan, lurande och väntande på att åskmullret skulle återuppväcka det. Två hade dödats. Kanske var allt slut med det. Min obeslutsamhet, om jag borde undersöka gångarna omedelbart med hjälp av min ficklampa, eller om det var klokast att samla ett antal bönder innan jag företog mig någonting, bröts efter en stund av en plötslig vindstöt utifrån som släckte mitt ljus, lämnade mig i mörker. Månen lyste inte längre in genom rämnorna och sprickorna över mig, och jag hörde med stigande ångest det olycksbådande och uttrycksfulla ljuset av anhalkande åska. Aningarna stormade genom min hjärna och förmådde mig att träva mig bort till källans mest avlägsna hörn. Min blick släppte emellertid aldrig det ohyggliga hålet vid skorstenstockens bas, och jag började uppfånga glimtar av vittrade murstenar, sjukligt ogräs, där ljuset från blixtarna trängde genom ogräset utanför och flammade i murens sprickor. Och jag förtärdes av en blandning av skräck och nyfikenhet. Men vad skulle stormen locka fram? Återstod det någonting att locka fram? Jag gömde mig bakom en tätridå av växtlighet genom vilken jag kunde se hålet utan att själv bli sedd. Om nu himlen är barmhärtig, så kommer den en dag att utplåna minnet av det jag såg ur mitt medvetande och låta mig leva mina återstående år i frid. Jag kan ju inte längre sova på natten. Varelsen kom plötsligt, oväntat. En demon som likt en råtta kravlade sig upp ur fjärran.
hämtningar, halvkvävda stönanden. Och sen välde en flodvåg av månghövdat, missbildat liv fram ur hålet. Det var en vedervärdig, nattfödd flod av organisk förruttnelse, långt mer fasansfull än det vanvett som kan födas i en sjuklig människas perverterade hjärna. Den välde upp kokande, fräsande, sjudande, bubblande, likt etter ur det gapande hålet, spred sig likt en farsot, strömmade ut ur källaren genom alla öppningar, strömmade ut för att spridas i den förbannade midnattsskogen och beslå världen med fasa, vansinne, död. Oh, Gud vet hur många det var. Det måste vara tusentals. Och det var fasansfullt att betrakta dem i det svaga skiftade ljuset från blixtarna. Och när de hade tunnat ut så mycket att de kunde urskiljas som separata varelser, så såg jag att de var dvärglika, deformerade jävlar eller apor. Monstruösa djävulska karikatyrer av avsläktet. Och de var fasansfullt tysta. Det hördes knappt en väsning när en av de sista med en skicklighet som tydde på erfarenhet kastade sig över en av sina svagare följeslagare för att äta honom. Andra slet åt sig det som blev över och kastade det i sig med dräglande förtjusning. Till slut övermannades jag, trots min fasa, trots mitt äckel, av min sjukliga nyfikenhet. Och när det sista monstret klängde upp från den okända underjordiska mardrömsvärlden, drog jag min automatpistol och sköt i skyddet av åskmuddret. Vrålande, krälande, forsande skuggor av rött flytande vansinne som jagar varann genom ändlösa blodfyllda gångar i den purpurfärgade dånande himlen. Formlösa fantomer, kaleidoskopiska former på en spöklik, alltför klart hågkommen plats. Skogar av avskyvärt övergöda ekar med ormrötter som slingrade sig neråt. Sög upp onämbara vätskor ur en jord besmittad med miljoner kannibala monster. Åskliknade tentakler som sträckte sig upp från ett underjordiskt polypart centrum. Vansinnes blixtrar över hotande överväxta murar. Djävuls arkader kvävda av sjuklig växtlighet. Himlen var det lovad för den instinkt som förde mig medvetslös till platser där människor lever, till den fridfulla byn som sov under de klarnande skyarnas syrliga stjärnor. Efter en vecka hade jag återhämtat mig så mycket att jag kunde sända efter ett antal män från Albany för att spränga Martensegården och hela bergskrönet med dynamit. Korka igen alla de åsar, kullar jag kunnat finna. Hugga ner vissa övergöda träd vars blotta existens tycktes vara ett hån mot all sundhet. Ja, jag fick ju en del sömn sen de hade gjort det här. Men jag kommer aldrig mer att uppleva verklig vila så länge jag minns den lurande skräckens namnlösa hemlighet. Och den kommer aldrig att lämna mig. För vem kan säga att förintelsen är fullständig och att liknande företeelser inte finns på andra håll i världen? Kan någon veta? Det jag vet, utan att tänka på jordens gömda grottor, utan att gripa
gripas av en mardrömslik fasa för kommande olyckor. Jag vet inte. Jag kan inte se en brunn eller en tunnelbanenergång utan att darra. Men varför kan läkarna inte ge mig något som får mig att sova? Eller skänker mig verklig ro när det åskar? Varför? Det jag såg i ficklampans sken sen jag hade skjutit det onämnbara var så enkelt att det nästan dröjde en minut innan jag förstod och förlorade förståndet. Ja, varelsen var motbjudande. En smutsig, vitaktig, gorillaliknande tingest med vassa gula betar, tovipäls. Det var den slutliga produkten av långt gången degenerering. Den förfärliga följden av ingifte, förökning, kannibalism ovanför under markytan. Förkroppsligandet av allt det jäsande kaos, all den grinande fasa som lurar bortom livet. Och det hade tittat på mig när det dog. Och dess ögon hade samma egen art som var utmärkande för alla de ögon som hade sett på mig under jorden och uppväckt dimmiga minnen. Ett öga var brunt, det andra blått. Det var legendernas olikfärgade martenseögon. Och jag förstod i en framvältrande störtflod av ljudlös fasa vad som hade hänt med den försvunna familjen. Den ohyggliga och åskslagna familjen Martense.